Hallå hörni, hoppas allt är fett fint med er. Vem är er så bra alltså? Jag är precis på väg för att hämta Gabby. Vi har inte sett på 3 veckor alltså. Vi har inte sett sen vi senast var i Karlstad och typ såhär kollade motorcykel och såhär, tog ut Alfan. Hon har varit inne i militärövning så vi har inte träffats på 3 veckor. Jag ska åka hämta henne på T-centralen nu. Och sen så ska vi typ rätt så direkt börja packa för vi ska dra till Grekland alltså. Så idag har vi riktig drömvideo framför oss alltså. Vi ska som sagt först åka hämta Gabby och sen så blir det packa. Oj asså, alltså, jag längtar så mycket efter henne. Vi har inte träffats på så länge. Har ni sett att det blir grym på att kabba ner också i farten? Kan kabba ner inifrån bilen nu liksom, det är bra. Alltså jag är orimligt taggad på Grekland. Men du vet, det hade varit lite mer nice ifall det var så här regnigt här i Sverige. För att lämna nu när det är så här dunderväder. Alltså det känns inte helt hundra. Ni ser, det är liksom så här 17 grader och sol här då. Här kommer Gabbys tåg alltså. Ja, vad nice, hela vägen från Karlstad. Gabby, vad konstigt det känns. Ja. Du, alltså, de här 3 veckorna har gått så snabbt. Tycker du? Ja, nej, eller vi har knappt pratat någonting. Alltså verkligen ingenting. Visst, jag blev brun. Du är skitbrun! Bara i ansiktet och på händerna. Är det från militärövningen alltså? Ja, var du i solen? Jag tycker att det är klädsel, du vet. Gabby, kan vi bara ta en titt på dina skor? Vad är det? Klackar du så här? Hur mår du? Jag fick ont att gå, så jag springer istället. Fattar att vi kommer vara vid en strand snart. Gud, alltså jag behöver det. Ja, fan vad vi ska må bra, Gabby. Vi ska må bäst. Det är första gången du ser sen gjort om också. Mm. Oj, det har ju lamporna på. Oj! Gud, värsta diskot ju. Det är nice ju. Vi har inte fixat belysning så mycket, men... Nej, visst är det mysigt? Ja, riktig manskoja typ. Visst är det? Ja. Jättebra, nu ser man ju någon. Visst kan man se den när jag köpte den här lampan också. Den är king alltså. Det är ju värsta växthuset här inne. Så det här har jag hållit på med medans sen vi senast sågs. Just fixat uppe hemma alltså, så att det är riktigt nice. Jag har nybäddat också, Gabby. Bästa. Eller hur? Men vi ses här om några timmar alltså. Typ vid 4 på morgonen. Det blir spännande. Alltså gud. Klockan är nu 4:20. Härligt. Men kolla vilken soluppgång alltså. Jag är så sliten. Det här kommer bli så nice sak. Klockan är 7 alltså. Mm. Vi har sovit i 2 timmar i natt. Typ så. Hur mår vi då? Inte supertrött, men jag tror att tröttheten kommer senare. Vi har kaffe med extra blask. Första gången vi flyger tillsammans, det känns jättemysigt. Good morning! God morgon, god morgon. Idag är vi äntligen vaknat upp alltså, och mår som människor igen. Gabby, vi kom till Grekland igår och bara så här kraschade. Våra 2 timmars sömn märkte så fort vi kom till huset. Så att, det har varit asnice. Vi har sovit, vaknat upp och det är asmysig morgon. Alltså, eller ja, klockan är typ 12. Så att det är inte ett morgon, men det är asmysigt väder ute. Och vi är framme i huset alltså. Så att vi är på Alonisos i Grekland som är... Jättefin, ja, den är inte så turistig, den är väldigt nice. Och min farmor har ett hus här som jag bott i och haft i 20 år med hennes man. Så att vi är, det här är utsikten, jag vill visa utsikten när man vaknar upp. Man kommer direkt ut i rummet till det här alltså. Så att vi ska idag dra iväg och hämta, jag vet inte Gabby, fyrhjuling, moppe, alltså raketmotorcykel, vi får se. Men någonting ska vi hämta i alla fall ner i hamnen så att vi kan utforska lite. Det ser så somrig ut Gabby. Alltså rookie mistake, både du och jag har glömt keps och solglasögon. Ja, så jag går runt här. Du ser, på långt håll så är det jättesomrig ut. Det är så ljus. Och sen här då, i huset. Gud. Vad händer? Ödlor här. Är det ödlor? Ja. Vad mysigt. Vart då? Oj jävlar, vad, oj, de bara sitter och solar ju. Gud vad rädd. Jag vet inte om man ser dem. Åh satan. Men sen här i alla fall i huset. Alltså, tänk er 4 scen parkerad här. Det hade varit något. Det är så vackert. Jag älskar det här. Det är riktigt, riktigt paradis. Alltså. Och så en liten olivlund där nere och sen vattnet där nere. Och sen bokstavligt talat, alltså 50 meter nedanför huset. Där framme är vatten och hav. Det här är helt, kolla vad fint det är. Det är helt turkost. Alltså det här är det sjukaste med huset. Att först har man huset där uppe och sen har den här stranden precis nedanför. Alltså ser ni eller?
Det här är alltså, det här är paradis. Wow. Det är så nice. Hallå, du är ju inga tofflor på dig. Kör, doppa du igen. För det är iskallt. Grejen är, vi är här i maj. Och det är väldigt tidigt på säsongen. Alltså det är ju, det ser kanske jättevarmt ut i vattnet, men det är legit typ så här 18 grader. Svensk sommar. Alltså det är svensk sommar. För grekerna badar först i september. Det är typ då de börjar bada, när det är skitvarmt i vattnet. Alltså det är ingen filter eller något, utan det är bara, det är så här det ser ut. Chilla doggen. Enda nackdelen med min farmors hus då, om man ska ta sig in till hamnen eller vart som helst, så är det typ så en halvtimmes gång. Så att vi behöver desperat något fordon. Men det är mysigt, en halvtimmes promenad, men det är liksom mysigt. Chilla doggen. Ta det lugnt doggen. Vilken fin! Han var gullig. Alltså. Rolf, han var söt. Så att det är en halvtimmes promenad, men det ni ser, det är rätt bra utsikt här från den halvtimmes promenaden. Så att det är väldigt vackert. Jag är äntligen framme i hamnen där nere, alltså. Det här vet jag inte, hyra moppe, fyrhjuling, bil, vad vi än hittar. Så typ lite gullig då. Sitter den på den eller har du bara satt fast en halv? Alltså vi behöver desperat skaffa någon solhatt och någon keps liksom. Så att, åh, kolla här Gabby. Nej. Jo. Look at me, I'm the captain now. Det är den liksom. Bäs, hårdäs, bäs. Vad kostar de då? 15. Är de nice eller? De är skitcoola ju. Du kan inte gå med dem där på gatan. Jo. Tänk dig cyklar i Stockholm. Alltså erkänd. Jag gillar dem. Jag ser mig. Tänk bira på Söder de här. Alltså du, det här, jag får ju användning för mig sen också. Men gud, ingen kommer vilja sitta nära dig. Vadå, de är skitsnabba. Erkänd, kolla. Alltså jag får ju minst typ så här 20 extra hästkrafter de här. Och då tänker jag, är på riktigt snabba. De här är sköna att titta i. Ja, du ska faktiskt använda dem på riktigt. Alltså, i Stockholm kanske, för då ska jag så här köra E4 typ. Nära. Cykla på E4. Ja, men jag ser så jävla snabb det där. Bli omkörd av en cykel. En trampcykel och glajer. Så åker mig bara. Jag vet inte, de här är sköna att titta i. De ser lite, ser de snabbare ut? Nej, du ser snabbare ut i de här. Jag ser helt sjuk ut i de här. Vad håller jag på? Det kostar 120 spänn. Det här är det sämsta pengarna någonsin. Är det sant, Gabby? Ska du bli pensionär? Hur gammal är du? 21. 21 års ålder. Då kom pensionärsålderdomen. Alltså. Nu är det faktiskt stenstränd där på många ställen. Ja, det är jätteont att gå. Just det, du kan ju ha dem i sommar i Karlstad också. Ska du köra ett par? Vi kan inte ta på gulliga, de fin färg. Det är bara röda, de ser snabba ut. Här är det fler, din storlek. 26. Eller så kör du på såhär Yeezys här uppe. De är skitcoola. De kan ju gå lätt i vatten. Gabby, ta de här, det är ju 39. De kan ju gå i vatten med på riktigt. Jag är lite ledsen, det blev inga snabba glajor för mig. Gabby, du köpte de där då? De ser ändå, alltså såhär, 100 spänn glajor. De sitter dock jättedåligt. Ja, men det är för att de kostar 100 spänn. Okej, men vi ska gå och hämta fyrhjulingen nu då. Och så, gud, jag är taggad på att köra det. Det är ingen aning man gör. Gabby, du kan sånt alltså. Alltså Gabby, det här. Har du nyckeln? Ja, jag har nyckeln. Skojar, det var fin. Helt sprillans ny. Den är ascool ju. Värsta quaden. Kolla vad nice den är. Vi är den första som kör den. Gabby, du fick en snabb genomgång på typ 2 minuter. Ja. Så att vi... Då kör vi då. Okej, känner du okej? Han bara, gör perfekt. Då är vi klara alltså. Det är skitnice. Gud vad nice det här är. Nere i hamnen, stekade sol. Fan, det här är riktigt utomlands. Jag är inte klara nu. Okay. Nu ska vi åka. Skojar du, vad mysigt. Visst. Det här var för mot. Vi är så två punkkulor som sitter här. Känns bra? Jag är rädd. Okej, parkeringsbromsen loss. Oj, nu rullar vi. Ja då. Oj, de backar. Oj, det är möten. Oj, skojar. Kolla lastbilen, Gabby. Vad fan ska vi nu? Hur fan gör vi det här? Det är så jävla trångt här. Thank you. Alltså Gabby, du är king. Jag hejar på dig. Woo! Chilla doggen! Okej, har vi satt in handbroms och allting? Mm. Den är låst? Ja. Fan vad nice. Gabby, du är King Kong Long Dong alltså. Alltså. Var det läskigt? Ja. Jag möter den där macken. Jag bara, okay. Det är så jävla grym. Men grejen är, alla stirrar på oss för att vi har hjälm. Ja, för det är ingen här som har hjälm på. Ingen har hjälm och vi ser dels ut som största turisterna. Men vi ser också ut som riktigt ollonhuvud med hjälmen på. Jag är fan lite nervös för att köra den här sen. Jag utgår från att ingen baxar våra fula hjälmar här. Alltså, vi låter dem ligga.
Backe, ändå erkänn. Vår Greklands semester blev typ 7 gånger bättre än den här biken. Det här är riktigt, det är big bike. Ja, vet du hur mysigt det var att sitta bakom dig, bara sitta och krama dig. Ska vi skaffa oss här i Stockholm eller? Inte i Stockholm. Men i Värmland, ska vi? Vi söker. Vi den här mot radiostyra bilen. Okej, vi söker spons på fyrhjuling alltså. Tipsa om bra fyrhjulingsmärken. Jag har ingen aning. Den är snygg i den här färgen. Alltså färgen gör allt, helt ärligt. Okej, nu är vi hemma. Lite greksallad. Okej, det var nice med lite granatäpple på, Gabby. Bra tänkt. Lite topping grekbröd. Bara. Och sen utsikten. Och lite lingon. Nu ska vi prova att hitta de här. För det första, mjölkpaketet. Alltså grekiskt mjölkpaket. Varför ser det så härligt ut? Det känns bara... Det ser så grekiskt ut. Alltså... Det är så KitKat. Jag älskar KitKat. Det är jättegott. Tror du att det kommer vara bra som cereal? Ja, det tror jag. Okay. Varför skulle det vara äckligt? Det finns ingen anledning för det. Alltså fattar att man käkar det här som frukost när man var liten. Det här är ju såhär, nu käkar vi såhär typ alltså, halvt efter det. Såhär sockerchocksdiet. Ja men för det här var ju såhär, du vet man käkade det här till frukost. Oj vad gott det ser ut. Ja det ser skitgott ut. Men alltså det här var ju frukost när man var liten och det var ingen som sa någonting om det. Såhär Coco Pops. Jag levde ju på det och de här Nesquik harbajsbollarna. Harbajs. De ser ju ut som harbajs. Jag käkade mycket frostis och kalaspuffar. Nej, frostis är ingen nice. Alltså. Jo, nej, jag gillar inte. Havrefras tycker jag om också. Nej. Det ser asgött ut. Mm. Jag tycker de smakar som Coco Pops. Det smakar, alltså jag känner inte... ingen KitKat-smak. Nej, jag tänkte precis säga. Det är inte så här KitKat. Jag hade nog inte mat om min stackars unge med honom dock. Det känns lite... där går gränsen. Ska vi gå ner och bada sen eller? Mm. Hade inte varit asmysigt. Bara ligga på stranden och chilla. Kan vi så åt dig? Jag bara, du måste stampa när du går här. Och du bara, nej det går bra. Och sen så hör jag att du skriker typ 10 meter fram. Och en orm som har slingrat sig över här. Jag hör den där alltså. Den är där nere någonstans. Vi tog med oss allting Gabby. Men vi har en handduk. Vi har med oss liksom så här. Vi har med oss persikor, vatten. Du har med dina badskor. Det viktigaste av allt. Men vi har en handduk. Okej, nu får... åker de här... Ska de på nu? De åker på nu då. Får se drip check då. Så. Snygga alltså. Har de så här snyggt mönster på. Ja, de där är snabba, skojar inte. Visst. Alltså som sagt, det är inte varmt här då. Det här är... Alltså man skriker inte, men det är liksom 17 grader. Alltså kolla vad fint det här är. Det ser sjukt ut. Jag älskar Grekland som där kristallklart vatten. Oslagbart. Alltså Gabby, jag vill leva det här livet hela tiden. Vi har precis kommit upp från badet. Nu åkte vi förbi den lokala supermarket som har öppnat efter siestan. Vi ska ha grekmiddag ikväll. Massa av min farmors grekiska vänner kommer över från ön. Så ska vi bara käka. Och nu ska vi köpa massa mytos. Så nice! Här borta är drickhyllan. Alltså. De säljer ju bärs och grejer i matbutiker i Grekland. Det känns men... så himla onaturligt. Ja, det är jättekonstigt att det är systemet på dag. Ja, visst är det skumt alltså? Det kanske är rätt. Ja, vi ska ha 18 stycken mytos alltså. Mm. Är du stark eller? Ja, men inte så lång. Det här är värsta med Grekland. Man måste köpa vatten. Det går inte att dricka kranvattnet så man får köpa med sig 6-pack. Sjukt tungt. Det är saknar verkligen med Sverige. Svensk vatten är typ det godaste som finns. Sluta hata. Den här. Innan ni dömer. 10 av 10. Alltså Gabby, vi köpte en sån här på flygplatsen typ såhär på skojs skull. Oh. Alltså vi käkade upp den på en sekund. Alltså ketchupsmaken på de här, den är... Ruffles. Alltså smakar den ifall ni har chansen, men den är så god. Det här ser, det här är fairy. Yes, fast inte. Det här ser ju väldigt grekiskt ut. Vitt ljus här uppe och bara... Tvättavdelning. Någonting här är jättegrekiskt alltså. Finns det någon lambi här eller? Lambi? Jag vet. Alltså det är skitsvårt att köpa. Ska vi köpa supergiga? Supergiga? Det låter ju bra alltså. Den där känns ju bra. Maxi. Mm. Det där går inte att gå fel. Ja, vi är vana vid att packa i litet utrymme. Typ när vi kör 4C. Det här blir spännande. Det här är typ lite mer plats än vad 4C har, men... Nej, det är det ju inte. Är det inte? Nej. Du brukar alltid lasta massa grejer vid mina fötter. Jo, det här är ju mer plats än 4C'en. Det enda som är skillnad 4C'en är till plats en sån här bit. Men det här är ju, det är ju plats på sidan här, det har du inte alls. Det är inte 10 cm. Jo, det är ju typ så här stort det på 4C'en, jag lovar. Jag tror det här kommer gå. Jag tror vi kanske behöver dela upp vattnet. Ja, vi får ju ta bort plasten. Ja. Hej, nice, första avgångsröret på den. Helt ärligt, jag vet inte, det är svårt. Vi har ju massa plats kvar. Sjukt
sjukaste. Ja då! Alltså det här är helt sjukt att det funkade. Lämnar du tillbaka den där då? Ja, jag går och droppar kundvagnen. Den stängdes eller? Oh my god, så jag tror du är på att låsa i nyckeln. Har du nyckeln eller? Ja. Åh, tack gode gud. Alltså jag är helt ärlig, jag älskar den här lilla fyrhjulingen. Den är så nice! Den är typ lika stor som dig idag. Okej, gabbe, du får köra hem alltså. Imorgon, då tänker jag att vi ska dra iväg och bada. Då vill jag testa att köra. Du får vara, du är rattansvarig än så länge. Du är grym på att köra alltså. Du får en lektion på 30 sekunder. Nej, red light är min stopp. Green light. Jag jobbar perfekt now, go, go. Det var det jag sa till, eller hur? Ja. Alltså king. Så hem och käka grekmiddag nu då. Vi håller på att byta om för kvällen alltså. Vi insåg precis, Gabby. Du kör vitt. Jag hade precis klätt på mig, sen så bara, nej. Okej, så du är vit topp, svarta byxor. Och sen, vänd om, okej, här är min outfit. Svart topp, vita byxor. Alltså, och sen tofflorna. Och vi båda, alltså vi är så jävla matchy, det är inte sant. Det där ser ändå bra ut alltså. Kolla, vi är tvärtom ju, som Yin och Yang. Yin och Yang. Alltså det här greklivet, jag hade kunnat leva hela tiden. Det är så nice med det, Gabby. Mm, så jävla bra dag. Man mår så bra av solbad och åka fyrhjuling alltså. Det känns verkligen som att man förlänger sommaren. Jag vet, för det är bara maj nu. Okej, så att nu är det grekmiddag då. Jag är fett taggad. Gott. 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 Vad gör du här, lille Gabby? Alltså, vi håller på att käka grekmiddag. Och så ska vi ta servera, vi ska servera efterrätt nu. Alltså, hittar jag inte dig? Vad gör du här inne? Du får ligga i stäcken. Jag tar paus. Alltså jag försöker hålla i kapp med grekerna. Alltså de har fyllt på mitt shotglas typ 10 gånger, ja, och jag känner liksom, nu räcker det. Jag har liksom börjat i smyg så hälla ute på golvet. Alltså jag vill verkligen inte mer se här och gynna mig. De är för jag, för, alltså du vet. Jag har suttit typ 2 timmar, alltså jag ser stjärnor. Gabriella, skål! Och jag bara så här. De har lärt sig säga skål. Okej, vi ska käka. För det vi gör är att vi käkar liksom svensk middag. Mm. Det är så här tradition. Så vi bryr av alla så här grekiska vänner. Typ de som byggde huset. Det är liksom, det är borgmästaren på ön. Det är massa trevligt folk. Okej, är du redo att komma tillbaka till bordet? 5 minuter. Okej, du får ligga kvar i hjärtat. Jag kommer snart att kolla till det, älskling. Kolla här ute alltså. Det är så mysigt. Det är helt kolsvart. Klockan är typ 10:30. Men det blir mörkt snabbt i Grekland. Jättemörkt. Lever du, Gabby? Är det okej? Vad mysigt är det. Okej, vi ska slagga snart. Alltså. Jag vet inte hur länge grekerna stannar. Men jag röstar på att vi bara säger lite trevligt. Vi går och lägger oss nu. Tack, nu är vi klara. För grejen är, grekerna, de kör ju en powernap från klockan 2 till 5. Så kör de siesta. Alltså de här, då går vi hålla på hela natten. Och det här är ju, alltså det är 50 och 60 plus vi slackar här. Alltså, vi är ju yngst. Vad är det? Alltså, de vet man. Ja, de är greker, vet man, festar. Vi är ju tokyngst här. Men alltså, vi får se. För ni vet inte vad ni hör musiken utanför. Alltså, det är ju partaj. Okej, men vi ses imorgon. Då tänkte jag försöka köra den här. Jag är jättetaggad på att köra fyrhjulingen. Alltså Gabby, du har varit jättebra idag. Du har varit grym på att köra. Ja, sista gången jag körde, då vågade jag gasa lite. Ja, nu när du körde hem från butiken. Ja, men då exakt, då körde jag ändå bra. Så att vi ses imorgon för del 2. Det har varit jättemysigt att bara komma till Grekland och köra första delen. Jag är taggad, det var en massa roliga saker att hitta på i nästa del. Så att ta hand om er, vi syns och hörs snart igen. Och kallispera, säger man så. Jag tror det. Jag vet inte. Hejdå. Vi säger hejdå istället. Kör det. Jag tror det är saker efter den här breaken. Ja. Den här, så här, du lämnar in ditt stämpelkort på jobbet och sen så är du klar liksom. Så här, men du har ju inget sånt jobb. Vi har det minst stämpelkort i jobbet. Jag vet. Alltså. Jag vill ha ett stämpelkortsjobb just nu. Bara en vecka. Bara, liksom, finns ingenting jag kan göra känslan liksom. Tja brorsan. Tjena man. Hur läget? Ja men det är bra, men jag har den här underliggande liksom...